Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till Super Mario Golf, Super Rush. Jag glömmer alltid bort titeln på spelet, men det är Mario Golf i alla fall. Jag är råtaggad. Det kommer bli kul. Vi kommer in nu i ökningsstället. Vi får äntligen köra lite speedgolf igen. Så vi ska hetsa mot andra motståndare, vilket kommer bli kul. Det blir spännande i alla fall, så vi får se hur bra det går. Men ja, bronsmedaljen har jag. Då får du köra practice round. Var försiktig med vattnet. Du klarar 3 år för en tid. Aha, det är en sån. Ah, just det är speedgolf samtidigt som man gör det. Men det är whatever. Det löser sig. Det blir vi ska köra. Ja, just det. Folk är verkligen gillar att se hur snabbt de kan spela och samtidigt som de håller sig play while staying hydrated from the water they carry on. Ah, de dricker fin vatten. Okej. Okay. Ah, jag förstår. Var inte ute för länge i alla fall för det kommer bli jobbigt att vara i öknen. Så nu kör vi practice rounds. Ja, hörde du? Du måste ha vatten här. Jag har. Varsågod. Ja. Mm, vatten räcker för 3 hål, men sen får du slut och då game over. Så var försiktig. Okej. Okay. Jag måste fylla på med vatten. Är det en grej? Epic! Eller måste jag dricka det? Eller är det en grej nu? Man måste som ha ännu mer saker att reda på. Intressant, måste jag säga. If true. Oh! Okej. Okay. Krävs ganska mycket vatten för att... hålla igång den här öknen. Gräs här liksom. Nej. Vatten kommer stacka försvinna över tiden. Och då kommer du svimma. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Så hur löste jag det? Okej. Okay. Oj, jag siktade inte nu. Men nej, det är bra. Hur fyller jag på med vatten då? Varför sa du inte det? Ja, det blir bra. Whatever. Vi gör bara en grej. Vi vill do our thing. Vi poker, du är lite vägen va? Vi sätter oss där istället. Sen ska vi slicea den lite grann. Det kommer slices automatiskt här. I och med att det står snett. Kolla nu. Oh! Det var hänt. Ja, jag tänkte visa dig att säga. Undra vad som händer om man träffar huvudet på poken. I did! Okej, bra. Då... halverar vi den där och så kör vi all in på den. Bonk. Let's go. Kolla nu. Rakt i hålet. Ah, det drog förbi. Förbaskat. Okej, okay, det är lugnt. Det är lugnt. Ah! Det gjorde ont. Det gjorde lite ont faktiskt. Åh nej. Bogey! Attans bananer hörni. Men det är lugnt. Det är whatever. Det var det. Okej. Okay. Jag drack vatten av geret. Ah, förbaskat. Det är lugnt. Kan vi köra direkt den här? All right. Men om jag då kör min specialare. Vad är dealen? Nej, vi kör det nästa hål istället. Vi gör så här. Vi kör bara. Vi kör bara en grej. Go, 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 go. Okay, gå i sanden den. Det kommer jag dö av det. Gick bra. Så jag behöver springa omkring här bara, men det är whatever. Det är ett whatever-läge. Och hopp. Nej, det är lugnt. Lite vind där, men det är lugnt. Åh! Nästan. Nästan. Let's go. Park. Tack. Nice park. Tack så mycket. I did it. Ah, det är vattnet. Jag tycker det var jag inte fan av. Ready? Okej, okay, vi gör så. Yes, special. Yay! Saboink! Jag vet som sagt inte om det var en bra idé, men... ah, det verkar bara plöja rakt igenom, okej. Okay. Absolut. Cool. Cooling. Riktig cooling. Så, och... kan det gå dit? Pröva. Ah, jesus vad den slicea. Okej, okay, absolut. Jag vill bara pröva och se vad som hände. Det blev lite mycket kanske. Lite mycket kanske. Det är så himla slicea. Oj, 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 oj. Det är så lugnt, det är så lugnt. Kolla här. Åh, stanna tack. Ja, här har vi den. Kolla nu. Hey, nice. Nice ball. Tack, tack. Nice par. Very cool. Blup, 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 blup. Okej, okay, så måste jag köpa vatten nu? Eller vad är grejen?
Tack. Water. 24% till. I did it. Jag vann mot mig själv. Ska vi level upp? Okej, okay, så nu går den där ner. Då vill jag öka den faktiskt. För då går den upp till istället. Det blir bra. Yeah, all right. Åh, oh, du gjorde det. Bra jobbat med Water Supply. Nu, du är redo för 9 hål tror jag. Och det är frontdisken ifall du är redo. Ja, men vi kör. Jag är redo. Jag ger mig en chans bara. Jag behöver bara en chans. Åh, oh, du klarar av finish hål. Vilket innebär att du är redo för 9 hålen i speed golf training. Är du redo? Nej, ja, alltså du förstår inte redo. Jag är så galet redo. Gå in i loungen också när du är redo och chilla tills det... Okej. Okay. Är det här loungen? Ja, oh, okej. Okay. Gött, det var loungen. Kan man hänga tills det blir kväll. Det går mycket grejer som händer hela tiden nu, men det är nice. Det är dags nu, Mustache Shake. Jag är så redo. Speedgolf training involverar dig i 9 hål och innan du får vatten. Inga refills är tillåtna. Det är inte schysst, tycker jag. Får du vatten så är det slut på din runda. Så se till att du har koll på det. Just det, en medlem i våran staff kommer alltid finns i närheten ifall det kommer ett problem, så vi löser det. Men det är inget värre än att sluta vatten när man är halvvägs genom sin runda. Var så försiktig med vattnet. Det är ju som en tidsbegränsning. Vadå försiktig med vattnet? Vad ska jag göra? Nej, whatever. Jag gör min grej. Jag bara chattar igenom. Vi bara kör. Vi bara kör, det är speedgolf. Men vad var grejen? Jag menar, första området, då fick jag ju möta andra gubbar. Men nu får jag inte, nu spelar jag på mig själv. Jag möter andra gubbar. Ready? Ja, nu gör jag det. Okej, då så. Kör den här. Vi kör driven. Let's go. Nice shot. Gentle. Todd. Toddan. Du mot mig, Danne mot Toddan. Jag hör att du är bakom mig, men det är, så är det bara. Det är ju lugnt som helst. Kör där och vi kommer att slicea precis som förut. Whoops. Haha, tog rakt in det alltså. Epic. Yes, och du ser, och så kör vi så. Kan han chippa in den nu? Alltså det är snabbt ändå. Nu ska jag sätta den. Okej. Okay. Nej! Oh my. Nu måste han missa en till alltså. Ah, kom igen. Det var svår. Missa nu. Du chippade i den va? Ohoho! Toddan. Du chippar nästan i den. Åh, nej! Mitt mål är att vinna mot honom egentligen. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Jag leder i alla fall. Hittills. Vi håller det. Ready? Ready. Ready, steady, go. Inget spins. Inget fancy. Inget fancy schmancy här inte. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vi kör min grej. Rast över öknen. Oh no, han drog mycket bättre med. Jag drog för långt. Han kan putta i den därifrån, det kan inte jag göra. Jag måste chippa. Vinden, kör, trå och... Såra. Kom igen. Ta i. Ah! Ah, så nära. Får den i? Ah, satte den inte. Vad snyggt. Är det par? Men jag var snabbare, så jag kan leva med det. Blup, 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 blup. Ja, det är fortfarande par... Det är bara tiden som räknas alltså. Okej, okay? Ja men det är bra för mig just nu. För då leder jag. Jag leder, ja. Det är samma grej. Det är samma grej igen. Jag har vår grej. Let's go. Special time. Yeah. Allt mynt här på vägen. Bonk. Du tog spänk inte in i mig va? Tycker inte jag är schysst. Special dash! Let's go! Så, nu ska jag inte göra en massa fancy-smancy grejer här. Vi kör bara. Typ exakt likadant. Jag spelar typ exakt likadant som förra gången. Fast den här gången så gör jag inget fancy stuff. Liksom. Så det är bättre. Det är bättre. Du, spring inte in i mig. Nice
Bra. Nu. Vad var... Åh gud, han ligger så mycket bättre till nu. Okej, vi kör så. Sätter den så leder jag så in i bomben. Oh snap, Toad! Oh snap! Wow! Det var inte dålig. Vet du hur mycket jag tjänade där i tid? 30 sekunder. Typ. Oh snap, Toad! Vad säger vi om den, Toad? Åh, det var inte dålig. Det var inte dålig. Oj, oj, oj. Lite tur. I like it. Lite ready. Kör den där. Vi kör dry bones klubban. Springer på honom. Jag är ingen fan av honom. Jag vet inte om han springer in i mig eller någonting. Du springer inte in i mig, va? Bra. Det är bra. Ska vi köra ganska hög här? Wow! Det var inte jättebra, hörni. Oj, oj, oj. Aj. Det satte sig jättedåligt där. Wow, vad han kommer leda nu. Ah, han får en över mig. Ja, men det är lugnt. Vi leder ju ändå i tid. Så det... Jag säger... Det är på den. Okej. Då får vi sätta den här ifrån bara. Det är inte värre än så. Så har ni sätta den nu. Lite för hårt. Så. Slice it! Oh no. Okej, jag är ganska bra räddning. Okej, kör sådär. Och kör det kan. Tappar in. Oh, han är en bättre med däremot. Aj. Det var ingen bra. Tog in en buske. Det gjorde ont. Tänkte inte på busken där så. Ja, men det är mycket man kapp nu då. Får jag se. Han kommer kapp ganska mycket. Åh nej, jag lever på 15 sekunder. Oj. Ja, men det är lugnt. Vi gör bara en grej. Nemas problemas. Slice it! Onk it! Du får inte ta den där. Stopp och belägg. Okej, bra. Jag leder. Snyggt. Och den går framåt hålet. Okej. Där har vi den. Det är inget spin. Nu kör vi bara standard här. Ganska låg, va? Au! Aj. Den drog sig bra. Han drog sig över. Oj, det var inte alls så bra. Oh no. Okej. Får jag köra. Tap it in. Let's go. Wow. All right. Oh, han missade nu, så var det jättebra. Jag får lyssna. Får jag se honom? Han missade. Wow. Very nice. För mig. Too bad, bro. Too bad. You did a good game, bro. Wow. Jag förlorade en minut där efter mig nästan. Ja, men det är bra. Nu utmanar det redo. Nu är det direkt här, okej. Okay. Vi kör. Där. Ingen fancy schmancy. Kör direkt. Den var väldigt låg den här inser just nu, men det kanske var bra. Det var jättedåligt kanske. Eller så var det jättebra. Oh, snap. Okej. Okay. Absolut. Nu ska vi se. Fokusera här. Lite uppåt. Och så kör vi. Nej! Den gjorde ont. Kan jag få se man? Kan jag få se honom? Jag tror den skulle dra ner där. Ja, men då fick jag en till där på honom. Okej, Toddan. Toddan, jag tror jag vinner över dig, Toddan, i det här. Jag missade igen! Vad ont. Det gjorde ont att se. Sorry, bro. Nu tycker jag faktiskt synd om honom. Toddan. Lill Toddan. Okej, den var tung. Men det är inte över än. Man måste ändå köra all in tills det är inte över från det över, sen brukar jag säga. Vi kör dit, tror jag, va? Jag litar inte på det här hålet.
så. Ja, han gör samma som jag. Jag tänkte se vilken speglir han gör. Sen så bara, just det, jag gör samma sak. Förbi den där. Gå ut där, tror jag. Det är en poke efter. Dra sig lite snett där, men jag tror att det är lugnt. Oj, nej. Wow, okej. Wow. Det här tåg kommer i kapp. Oh my god, vad dåligt det går nu. Wow, okej, absolut. Nu du. Åh nej. Åh nej. Ja, det är lugnt. Vi kommer i kapp. Okej. What? Hur ska jag komma upp här? Jag kommer inte upp. What? Men vadå, vart kommer jag upp då? Åh, jag kan hoppa. Jag kan hoppa! Nej! Så dåligt här går nu. Nej, jag ville bara ge Toad en chans, hörni. Döm inte. Oh my, oh nej, wow. Triple bogey. Det lät vi. Jag vill bara Toad ska ha en chans. Det är mer spännande så. Oh my god, han kommer kapp ganska ordentligt. Ja, men det där. Det var, jag kan skylla på banan liksom helst. Oj. Ja, men det är lugnt. Whatever. Yay! Yes, let's go. Let's go. Där har vi den. Och sen kör vi direkt så, ja. Så tar vi lite under spin. Eller så kan, borde jag... Varför gjorde jag det för? Varför har jag den klubban för? Den är crazy. Jag tror det kanske är bra på det där hållen egentligen. Men jag vet inte vad jag håller på med. All right. Vinden är lite grann ditåt. Vi chippade lite grann så. Lite för hårt. Vi spinner tillbaka den. Och så kolla nu. Ah! Nästan. Rakt. Så in i bomben. Yes. Right. Kenny Toad. Ah, han tas i ändå alltså. Han par också. Ja. Eller par. Tror jag. Jag vet inte. Ah, ja, det är spännande inför sista hålet. Ska jag bli ägd nu på slutet igen? Det smäller in i någonting. Eller är det rakt här? Ja, ganska ändå. Okej, vinden drar lite igen där. Men jag tror att jag bara... Oj. Whoops. Okej, det är lugnt. Whatever, grabben. Spring inte in i mitt hål. Det är inte okej. Okej, det ligger bra till här. Jag kör safe nu i alla fall. Safe där på. Vinden drar ditåt. Okej, absolut. Just där, inget fans. Den är så låg! Varför är den så låg? Okej. Yay. Hör du Toad, du och jag ska snacka om sportsmannaskap alltså. Om jag inte vill att den ska fara här i den då. Ja, men vi får chansa. Han ser kör. Nice. Oh god. Okej. Åh nej. Okej. Och där och lite vind. Så bra. All right, let's go. Åh, nej. Stanna här. Okej, bra. Och hopp. Och kom igen. Yes, tap it in. Jag tror han är en mindre med vinnaren på det. Double bogey, åh nej. Förlorade jag nu helt plötsligt. Blev det så ändå? Åh nej. Åh nej. Nice. Eller så kanske jag skulle bara klara mig, så... Win? Ah, det där.
Jag ska ju bara klara mig. Det var bara en practice round. Det var inte, jag var inte orolig. Okej, okay, ja, men absolut. Så dumt. Ja, men det är... Whatever. Så länge man klarar det så spelar det ingen roll. Men alltså det där andra, det där hålet, det är bara så in i grejen. Det var helt sjukt ju. Ja. Och klarar du av Palm Dunes frontnian i den här värmen? Du är helt sjukt bra. Ja, att golfa här, det är inte ett skämt alltså. Oj, oj, oj. Till och med jag har jobbat att hålla mig... Att inte bli törstig. Absolut. Jag har aldrig klarat av den första 9 hålen. Du är riktigt duktig. Ja, du är riktigt sjuk. En legend. Wow, kan vi sluta prata om hettan nu? Jag hoppas vi är galen för det är så varmt. Åh, Jesus, grattis. Gå bra med Toad nu så kan du försöka riktig utmaning. Wow, tack så mycket. Var snälla alla. Very epic. Play the back nine. Det är nästa utmaning, alltså. Okej. Okay. Oj, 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 oj. Epic, pepic, tjena. Åh, oh, just det. Det är öppen i back 9, men du kan inte köra längre än 14 hål just nu på grund av allt som är över... Du har sjunkit ner i vattnet. Det är tråkigt nu, så hål 15 finns det som har våran signaturview till och med. Det kan man inte köra. Men du kan få träna i alla fall. Gå in och registrera för speedgolf. Ja, det är uppe i Rocky Mountains. Så det är varmt. Det är inte lika varmt, men det är jättebra. Absolut. Jag vet inte ska göra det nu, men... Sen ska jag ta bort den där nederlands klubban, för jag håller på galen, alltså. Den där. Oj, oj, oj. Jag pallar den inte. It's slow trigger to skip. Inte den heller. Eller ska jag ha den? Ska jag ha den, kanske? Bounce out of bunkers. Det är ju för ganska trevligt. Måste bara komma ihåg att inte använda den. fast det är wedge också. Det är ju det som är grejen. Low. Alltså det är low trajectory. Jag gillar inte dem. Slå så lågt. I don't like it. Skulle inte kunna ha dem och så kan jag bara inte använda just dem. Mm. Ja, vi kör ut dem just nu. Det är lugnt. Men epic pepic. Vi gör så här. I nästa avsnitt då kör vi back 9 tydligen. Så det blir jättebra. Vi kör en utmaning och så får vi se hur bra det går. Kanske jag vinner de hålen också. I don't know. Men det blir epic. Tack för det i alla fall. Nästa gång. Det är jag som Danno. Hej då!